Jag heter Karin Kalin och jag är ansvarig för Scanias mångfald och inkluderingsarbete. Det här nätverket har gett mig, det är framförallt att höra hur andra företag har tagit sig an den här frågan. Vilka metoder och verktyg man har använt, vad har funkat, vad har inte funkat och vilka utmaningar som man står inför. Jag har fått mycket inspiration, som jag sa, många tips på verktyg och metoder som man kan använda. Och framförallt skulle jag säga möjligheten att kunna få diskutera med andra personer som jobbar med samma sak som jag.